fjärde föreläsningen. Sista föreläsningen innan det är dags för den första examinationsuppgiften som är alltså nästa vecka då. Men vill bara poängtera det viktiga att ni svarar på det andra uppropet. Det är 19 som inte har gjort det. Än så länge, tror jag. Ja, 19 är det. Som jag har kvar att svara. Men man kan börja fundera lite på vad det är för någonting som händer och sker den här veckan. Ni kan ta och stänga till fönsterna lite. Vi får stå ut med att det blir lite varmt. Jag känner att jag kommer få anstränga min röst annars så jäkla mycket. Jag behöver inte stänga dem helt alltså. Men... Jo, föreläsning idag. Om vi går in och kikar på schemat. Så är vi framme vid tisdagen den 13:e, va? Och sen på torsdag. Så redan klockan 8, mellan 8 och 9 så är det handledning för att det ska vara något som heter peer instruction då. Mellan 9 och 11. Och ni på campus, ni är här som vanligt. Och deltar. Medan ni som är på distans, ni ska ju också vara den här normalt. Men vi kommer att dela in er i lite grupper och sådana grejer. Men Johan kommer informera om det här på torsdag. Det är ingenting vi kommer att spela in. Peer instruction. Utan man måste vara med så att säga direkt därför för att man ska kunna ta del av det här. Och det är en liten förberedelse mer eller mindre inför den muntliga examinationen. Det kan komma upp som så att det är frågor som ni får ta och diskutera under peer instruction som kommer att ställas under den muntliga examinationen. Så det var ett litet bete som för att ni ska komma hit. Va? Jag menar, är det inga här, okej, då blir det ingen verksamhet. Så peer instruction ska man vara med på. Ingen inspelning av den alltså. Några frågor runt omkring det. Föreläsning 4 då. Och det, nyckelorden som den här tar upp det är ju de här som står här med arrayer, objekt och index och så vidare. Va? Och det hittar ni då i kurslitteraturen i kapitel 4. Som heter då Data Structures, Objects and Arrays. Kom och beröra lite det som kommer in i kapitel 5 under de här rubrikerna som finns uppspaltade där. Alltså kapitel 5, Higher Order Functions. Samt även kort angående kapitel 8, Bugs and Error Handling. Bara för att ni ska veta vad undantag är för någonting. Va? Och hur man hanterar det. Tyvärr är det så här att det här kapitlet, kapitel 4 i kurslitteraturen. Eller rättare sagt det som tas upp i kapitel 4. Det är jätteviktigt. Och det är skitdåligt skrivet i boken. Ja, nu raljerar jag lite alltså. Men i alla fall, man skulle ju önska att författarna kanske har varit ett lite bättre exempel att ha sina diskussioner runt omkring. Men det finns så mycket andra källor också som kan komma till användning. Så jag tror att ni reder ut det där. Om inte annat med hjälp av dagens föreläsning som just ska beröra de här sakerna, va? Så, föreläsning 4 då. Och det som dagens föreläsning ska handla om det är egentligen att besvara just den här frågan. Hur hantera flera värden genom en variabel eller ett returvärde? För om vi tittar på det rent krasst, nu vet jag inte hur långt ni har hunnit jobba med era övningsuppgifter, men alltså de funktionerna som ni hittills har skrivit, till dem har man kanske skickat in ett värde och det har returnerat ett värde, va? Om ni har haft flera parametrar har ni kunnat skicka in flera värden till funktionerna. Men kan man då hantera flera data av samma typ med hjälp av ett enda värde? En enda variabel då, det är det som är frågan. Jag menar, ponera här nu att jag ska hålla ordning på 139 studenter som läser en specifik kurs då. Hur många variabler behöver jag skapa för att hålla ordning på 139 studenter?
Hur ska jag göra det där egentligen? Ja. Let student 1 är lika med ja, någonting specifikt. Något objekt av något slag. Okej, jag behöver ju hålla ordning på ett gäng såna här, va? Så vi behöver ju student 2, 3, 4 och så vidare ända upp till 139, va? Det verkar det här smart sätt att göra det på? Nej, det verkar inte så himla smart sätt att göra det på. Så frågan är, hur kan jag då göra det på ett bättre sätt istället för att skapa enskilda variabler för varje enskild student i det här fallet som jag vill på något sätt hantera information runt omkring. Det är det som vi ska ta och diskutera lite runt omkring här idag. Det som vi har blivit begränsade av hittills då, det är ju att en variabel kan bara tilldelas ett enda värde, va? Värdet 42 eller strängen hallå eller vad det nu kan vara för någonting, va? Men om jag nu vill ha flera värden, jag vill spara undan de tre värdena 1, 8 och 48. Måste jag skapa tre variabler då eller? Eller hur ska jag gå tillväga egentligen? Och sen så har vi samma problem också om vi tittar på en funktion. Ponera att jag har en funktion där jag vill kanske inte bara returnera ett heltal. Talet 12 eller någonting sånt där. Utan jag vill kunna returnera flera värden. Och det kan jag inte riktigt göra, va? För jag kan bara returnera ett enda värde ifrån en funktion. Men det kanske är som så att jag kan paketera alla de här värdena i ett enda värde. Och det är det vi ska kika på. För vi ska titta på just det här. Med någonting som heter arrayer. Och någonting som heter objekt. Och det man jobbar med de här då, det är att vi ska kunna just hantera flera värden med en enda variabel. Och då har vi löst det här problemet som vi inledde lite med här då. Så för att hantera 139 studenter i en kurs, okej, då skulle jag skapa en array. Och sen den här arrayen skulle kunna innehålla 139 element som det heter då. Eller 139 värden. Så det finns en lösning på det här, men då måste vi ta och diskutera och prata lite runt omkring det här. Jag kommer börja med arrayer och sen så tittar vi lite på objekt. Och egentligen är det ju faktiskt så här när det gäller JavaScript att allting som vi håller på med i JavaScript är objekt. Men nu ska vi inte göra det svårare än vad det här är egentligen. Det är svårt nog kanske. Så arrayer börjar vi med. Och den första frågan som man kan ställa sig då är egentligen, vad är en array? Nu har jag valt att kalla det här array då, den engelska benämningen. Men den riktiga datalogiska benämningen på det här i svenskan är en vektor. Men jag gillar inte det ordet riktigt, så därför kallar jag det här array även här. Och det går ut på, det är i princip att vi har en kasse som vi kan stoppa ner flera olika värden i. Det är det som är en array. Då har vi ett exempel här på fem värden då, som är flyttal, 12,6, 18,7 och så vidare, som ligger i olika fack så att säga i den här arrayen. Och det som är lite speciellt när det gäller arrayer då, det är att okej, om jag nu vill komma åt en variabel och dess värde, och då behöver jag bara skriva variablens namn, va? För att tilldela den någonting som till exempel då får ju variablen value värdet 42. Ja. Då får vi se om Johan inte gillar det. Oj då, fel håll. Så då. Ja, han sitter och håller på med annat. Så han såg frågande ut, men han såg inte arg. Vi behövde sänka ljuset. Jaha. Det är ingen fara. Då tilldelar vi variablen value här, värdet 42.
Okej. Men nu har vi en variabel, egentligen en array då, som innehåller flera värden. Hur ska vi då kunna komma åt de olika värdena som den här variabeln innehåller då, som den här arrayen innehåller? Jo, med hjälp av ett index. Och index, det börjar på 0, det är ett nollbaserat index, vilket det är i de flesta programspråk som finns och som ni kommer att komma i kontakt med under den här utbildningen. Själv har jag bara råkat ut för ett programspråk som har, ja, möjligtvis två då, som har ett baserat index, och det språket heter Pascal, men det ska ni väl slippa jobba med. Utan nollbaserat index, första elementet i arrayen har index 0, nästa element har index 1 och så vidare i det här fallet. Den innehåller fem element, det finns fem värden i arrayen. Och det här med indexen då kan man väl jämföra egentligen med att man talar om att man bor på en viss gata då. Törevägen som jag bor på ute i Lindsdal. Okej, men det finns ju några fler hus där än det huset som jag och min fru äger och banken. Det finns typ 23 hus där. Och för att kunna hålla ordning på vilket hus det är som man ska gå till då, så måste man ju tala om vilket nummer huset har, va? Okej, för att vi ska kunna veta vilket element i arrayen vi ska komma åt, så måste vi ange element, eller indexet som det elementet har. Det är ungefär som husnumren, andra ord, på en väg, en gata. Varje sånt här element i arrayen kan bara innehålla ett enda värde. Så ett element kan inte innehålla flera värden. Bara ett enda värde, precis som en vanlig variabel. Och med indexet, det har en väldigt stor betydelse. För det använder du dels när du ska ge elementet ett värde, och dels när du ska hämta ut ett elements värde. Och så, som sagt, kom ihåg att det är nollbaserat index. Ni har ju jobbat kanske lite med strängar, va? Någon övningsuppgift och behövt komma åt något specifikt tecken där. Det var ju likadant där, va? Det första bokstaven i en sträng, det ligger på index 0, och det är precis samma sak som med array, va? Om man nu tittar på det, hur man inte ska använda en array, så har vi det sista exemplet här. Värdena i en array kan vara av olika typer. Så har vi en array, så kan den ju innehålla värden av samma typ, så som det översta exemplet visar. Men det går jättebra, tyvärr, att ge elementen värden som är av olika typer. Så egentligen har vi då det nedersta exemplet, det första elementet där har ju värdet 42 som är ett number. Sen så har vi då en sträng. 42, det står det sen då, är meningen med livet. En sträng, och sen så har vi då det tredje och sista elementet som ligger på index 2, som innehåller ett boolskt värde, true. Så har vi tre olika datatyper i en och samma array, och det här är bad practice. Gör inte så. Om man har behov av att gruppera ihop data som på något sätt hänger ihop, men som är av olika typer, då är array ett felaktigt alternativ. Då ska vi ta och jobba med någonting som heter objekt istället. Men det kommer vi till lite längre fram i föreläsningen. För objekt, det använder vi för att paketera ihop data som hänger ihop, men som inte är av samma typ. Så undvik alltså en array och blanda olika typer. Sen om ni går ut och googlar på sådana grejer, och så kommer ni se mängder med kodexempel som just använder array på det här sättet. Men bara för att de används, så behöver det inte betyda att det är en bra grej, va? Fått lite hum om vad en array är, va? Och vad syftet är med den då. Och då måste vi först sen då, första steget är att, hur skapar jag en sån här array då? Hur jobbar jag med den? Men för att vi ska kunna lära oss hur vi jobbar med den, måste vi först och främst skapa en array. Och det finns två olika sätt, minst i alla fall, som vi kan skapa en array på. Och det ena är att använda någonting som heter en array-literal. Och det är det rekommenderade sättet att göra det här på. Och då spelar hakparenteserna stor roll här. Det har den alltid, gör den alltid i alla programspråk som har med arrayer att göra.
Så även i JavaScript. Så skriver jag bara en variabels namn här, values. Observera här namngivningen på variablen också. Det står inte value. Utan så fort som man har med samlingar på något sätt att göra med data, så är det ju smart att man använder sig av plural vid namngivningen. För då talar man ju om för den som läser koden att aha, det här är någonting som kan referera till något som kan innehålla flera värden. Va? Hade jag bara haft en vanlig variabel här som skulle ha innehållit ett värde, då hade jag sett till att namnge den här variabeln med namnet value till exempel. Men här är det ju en array, så därför får det bli values. Så values refererar till en tom array i det här fallet, som det exemplet som vi har här. Men jag kan också, i samband med att man skapar arrayen, initiera den. Det vill säga ge elementen lite olika värden. Så i det här fallet så har vi en samling med bilar, typ i alla fall. Cars lika med Volvo, Nissan, Passat. Så när jag skapar en array så kan man samtidigt initiera den. Sen kan man ju skapa arrayer på ett sätt som inte är rekommenderat, och det gör man då att genom att använda nyckelordet new och sen så typen array. Behöver inte ägna så mycket mer tid åt det, annat än att okej, det går att göra det här. Ni kommer säkert att springa på exempel där ute någonstans. Men använd inte. Det är inget bra sätt, det är inget rekommenderat sätt att skapa en array på. Utan använd arraylitteral. Det är mycket effektivare, det går snabbare att exekvera den koden faktiskt än vad det gör med new array och så vidare. Kan en array innehålla flera arrayer? Alltså kan en array innehålla en array? Ja, visst kan de göra det. En array är ju ett värde också i sin tur, så man kan ju bygga upp hur flerdimensionella matriser är. 6 dimensioner, 7, 8, 9. Sen så kan man ju sitta där och koda och bara förtvivla ett tag. Det enda som vi kommer att syssla med här, det är vektorer, alltså endimensionella arrayer och ingenting annat. Ja, vet vi lite om hur man skapar en array. Så, om vi nu ska ta och skapa en array som innehåller 5 element då. I det här fallet så är det väl 5 temperaturer. Så skriver jag lätt och sen namnet på variabeln som ska referera till arrayen som innehåller i det här fallet 1, 2, 3, 5 värden, va? 5 element. Och ska jag då komma åt, kommer jag inte ihåg vad som stod i exemplet, vad är det tredje värdet? Det tredje värdet i arrayen då, om jag vill skriva ut det, vad behöver jag skriva här då egentligen? Om jag vill få ut det tredje värdet i arrayen, och det blir väl 1, 2, 3, om jag vill få ut det värdet i ett fönster, konsolfönstret, vad behöver jag ta och skriva? Du ska strax få svara, men jag vill att ni alla ska få chans att fundera. Okej. Temperatures, och sen så det tredje värdet, och då säger du att jag ska skriva dit en tvåa där. För det blir ju, va, 0, 1, 2, det blir ju tredje värdet, va, så det ligger ju på det andra, eller index 2 ligger det tredje värdet, va. Så när vi kör den här applikationen här nu, så förhoppningsvis så kommer det ut just 9,8. Det gör det ju också lite längre ner där, va. Det var det fjärde värdet, ser jag här exemplet, men resonemanget stämmer ju i alla fall. Det var det fjärde värdet, då måste jag ta och skriva ut en 3 där och få man ut 13,2. Självklart så kan jag ju byta en variabels värde, va? Det har ni gjort hur många gånger som helst tidigare.
Man kan ju byta ett elements värde genom det också. Då får man också ta och jobba med hakparenteserna av det här indexet. Va? Så. Nu måste jag först främst referera till arrayen och vilket värde då? Jo, det värdet som är det andra värdet i arrayen vill jag byta till 4.2. Så det som jag gör här på rad 11 det är att jag byter ut det andra elementets värde från 18,7 till 4,2. Sen så tar jag och presenterar på rad 12 samtliga värden som finns i arrayen. Va? Så det som borde ta och skrivas ut här nu då. På rad 9 så skriver vi ut det tredje värdet 9,8 och sen där på rad 12 så skriver vi ut hela arrayen. Va? Det är det som borde komma ut i, här nere i konsolfönstret när jag kör applikationen. Det som är intressant i det här fallet här nu då, för att ni ska se längst bak här nu då, så kan vi bara konstatera att nu står det minsann 4,2 här på det värde som finns på index 1, va? Det andra elementet i arrayen som vi förändrade där på rad 11. Man brukar prata om, jag har ju bara sagt här egentligen att en array innehåller ja, ett eller noll eller flera element. Man brukar prata om hur lång en array är. Och vi kan fråga en array hur många element som den innehåller. Och det gör vi inte genom att använda en funktion eller en metod, utan genom att använda någonting som kallas en egenskap eller property på engelska. Och den egenskapen som vi jobbar med här när det gäller just array för att få reda på hur många elementen innehåller så är det egenskap som heter length. Och längden på temperatures här det är just 5 eftersom den innehåller 5 värden så då kommer length här att tala om och returnera värdet 5. Det kan ju aldrig vara någonting annat än ett helt tal det här va? Det kan ju inte innehålla 5,5 element eller någonting sånt. Utan det är 5, 4, 3 eller vad det nu kan vara för någonting. Va? Ofta när man jobbar med array så handlar det om att man vill på något sätt gå igenom den här samlingen av data. Och då vill man upprepa någonting för varje element. Så man går igenom element för element för element för element. Och då är det jättevanligt att man jobbar just med en for-loop för att göra det här. För for-loopen använder vi oss av när vi vet exakt hur många gånger vi ska göra en sak. Va? Och är det som så att vi frågar en array, hur många element har du då? Ja, 5. Och då vet jag att jag ska göra någonting 5 gånger. Som i det här fallet så vill man då i det här lilla exemplet som avslutas här. Ta och så att säga skapa en sträng som innehåller de temperaturerna som finns i arrayen. Och bara skriver vi en for loop. Och for loopen så börjar vi med den variabeln i och ger den värdet 0 eftersom vi har ett nollbaserat index. Och där, den ska ju hålla på den här loopen då och snurra runt lika många gånger som det finns element va. Och så länge som i är mindre än antalet element i arrayen. Då ska vi ta och plocka in temperaturen och lägga den till en sträng i det här fallet. Sen så är det ett mellanslag därefter. Och när den har snurrat runt här 5 gånger så kommer vi få en sträng output att den innehåller just innehållet i de olika elementen. Det är vanligt alltså att när vi jobbar med arrayer att vi jobbar med for-loopar. Och det här kan man göra på jättemånga olika sätt. Det här är bara ett exempel som är allmängiltigt i de flesta programspråk som ni kommer att komma i kontakt med. Sen finns det lite andra sätt som man kan göra de här sakerna på också, men det får vi väl återkomma till lite längre fram.
Jag kan inte stå här och berätta precis allting som ni kan göra med en array. Det där får ni läsa på själva och ni hittar inte allt i kurslitteraturen heller. Men däremot på Mozilla Developer Network, MDN, så hittar ni det som ni kan göra med en array. Och ofta är det så här att jag har samlat min data i en array, nu vill jag göra det här. Och så vet ni inte riktigt hur man ska gå tillväga. Och så börjar ni fundera på, då måste jag ju skriva en kilometer kod på egen hand för att lösa det här problemet. Fel taktik. Ett bättre sätt det är att gå in i typen array här på MDN. Och titta igenom, vad är det för några funktioner som finns här? Vad erbjuder den här typen för någon funktionalitet egentligen? Och mycket troligt är det som så att det är redan någon som redan har skrivit det som ni behöver göra. Ni behöver till exempel kanske spegelvända en array så att ni byter plats på det helt och hållet. Då kan man ju leta reda på en metod som heter reverse. För det finns, har jag för mig. Det borde finnas. Så läs dokumentationen och den är rätt så bra alltså, överhuvudtaget. Har ni fått en liten uppfattning om vad en array är och vill veta mer om vad en array är, vad den kan erbjuda egentligen, så läs dokumentationen. Var inte rädda för att läsa dokumentationen. Här finns det små korta exempel som inte kräver så mycket för att sätta sig in i. Så ni borde redan nu klara av att göra det. Men det finns en förskräcklig massa olika metoder som ni ser här i vänstermarginalen. Vad man kan nu göra för något egentligen med en array. För det finns väldigt mycket man kan göra. Man kan ta bort element i en array genom att anropa pop till exempel. Man kan lägga till element genom att anropa push. Ja, det finns mängder. Man kan slå ihop flera arrayer till en array genom att använda concat. Så man kan konkatenera arrayer precis som man kan konkatenera strängar också. Så titta gärna och var inte rädda för att gå in på MDN och läsa på om saker och ting som till exempel arrayer. Värdetyp, referenstyp, värdetyper och referenstyper. Är det något ni ska komma ihåg idag så är det den här. Det är det viktigaste av allting att förstå skillnaden egentligen mellan de här två sakerna. För har man hajat skillnaden mellan de här begreppen, värdetyp och referenstyp, då har man ju väldigt mycket klart för sig när det gäller programmerandet. Och man slipper bli förvånad över att olika saker inträffar. Vi tar och kör lite programkod här, så jag ska ta och kopiera den där koden. Så får jag väl formatera om den så den blir lite mer läsbar. Så där. Rad 7 och rad 8 skapar två variabler. Den ena heter dogAge som tilldelas värdet 7. Sen så har vi en variabel här till som heter catAge. Vad får den för något värde? Vad får den för något värde efter rad 8? Har den något värde? Undefined, korrekt. Så även om jag inte tilldelar en variabel ett värde så har den alltid ett värde. Och det är alltid undefined. I det här fallet så har ju dogAge då efter rad 7 värdet 7. Och catAge har vi inte tilldelat något värde. Så därför så har den värdet undefined. På rad 10 skrivs sedan dogAge ut och icke förvånande så kommer ut just den 7, va? Och sen därefter på rad 12 så tilldelar vi det värdet dogAge har till catAge. Och då kommer ju både dogAge och catAge ha värdet 7, va? Efter rad 12. Rad 13 så tilldelas catAge värdet 3. Därefter så på rad 15 och 16 så skriver vi ut catAge respektive dogAge. Det kommer ut värdet 3 och värdet 7.
är detta konstigt? Det är inte alls märkligt på något sätt. Men det är ju lysande. Nu ska vi göra det väldigt mycket svårare då. Det kan finnas anledning att komma tillbaka till det och undersöka om det verkligen inte är svårare än vad det ser ut att vara. För det där som är number, string, boolean, allt det där, det är nämligen värdetyper. Så deklarerar variabler, skriver ut ett värde, gör någon tilldelning, skriver ut de nya värdena, det kommer ut 3 och 7, inga konstigheter. Nu gör vi precis samma sak. Men nu jobbar vi med en array istället. Inte bara ett enda värde, va? Så let numbers tilldelas 5, 8, 7, 1 och 6. Det skapas en array på rad 7 där som vi tilldelar en variabel som heter numbers, va? Vi refererar till en array här. Och själva värdet som den tilldelas här, det är inte det som står egentligen i högerledet då efter likhetstecknen, utan det är någonstans i minnet i datorn så läggs det upp en array med de här värdena. Och det är minnesplatsen som man tilldelar numbers. Och då säger man då att numbers refererar till en array med de här värdena. Let figures står det där sen på rad 8. Vad får figures för något värde? Undefined, precis. Och när vi tar och skriver ut på rad 10, numbers, så kommer det ut då 5, 8, 7, 1, 6, eftersom det är det som numbers innehåller, va? Det är ju en array. Sen på rad 12 så händer det vad? Jo, vi tilldelar det värdet som numbers har till figures. Och därefter på rad 13 så tar vi och byter ut det första elementet i arrayen som figures refererar till värdet 42. Så figures här har vi ju bytt ut det första elementets värde från 5 till 42, va? Är ni med på? Okej, men vad är det för någonting som kommer att skrivas ut när vi skriver ut numbers då? Är det den ursprungliga arrayen? Eller är den någonting annat? Det är antingen den ursprungliga arrayen eller den arrayen som innehåller 42. Frågan är vilken av de här två alternativen det är. Referera numbers till en array som innehåller 5, 8, 7, 1, 6. Eller refererar den till en array som innehåller 42, 8, 7, 1, 6. Jag skulle inte stå här och ägna en hel jäkla föreläsning åt och prata om det här. Om det var precis så som det är här, va? Utan det den innehåller, det är inte 432 utan 42. Vi kör programkoden här så ska vi nog se att det kommer ut 42 två gånger där, va? 42 8 7 1 6 och 42 8 ja, så vidare där, va? Hur hänger det här ihop egentligen? Och det här hänger ihop tack vare eller på grund av hur man nu ser på det att arrayer är en referenstyp och inte en värdetyp.
Tack Johan. Ska vi se, vad hade vi här nu då? Vi hade en array. 5, 8, 7, 1 och 6. Det är ju det som den här raden skapar, va? Alltså let numbers tilldelas och så vidare. Och då sätter vi upp att numbers refererar till den här arrayen, va? Sen så har vi skrivit då let figures semikolon. Och då skapas det ju en ny variabel som heter figures. Den refererar till undefined, va? Eller den har värdet undefined. Ja, det ska stå undefined där. Och det som händer sen i programmet det är ju att vi tilldelar det värdet som numbers har till figures. Och det är det här nu när vi har en referenstyp som saker och ting börjar ske på ett annorlunda sätt som kräver att ni börjar tänka kanske på ett annorlunda sätt också runt omkring det här. För det är inte som så att den här tilldelas en helt ny array med ett gäng värden som är exakt likadana. Så fungerar det inte. Utan figures refererar till exakt samma array som numbers gör. I princip kan man säga här att figures det är bara ett annat namn för den arrayen som vi tilldelade numbers en gång i tiden. Så det spelar alltså ingen roll om jag använder mig av figures eller numbers, för det är en och samma array som båda två kommer att referera till. Så om jag i min programkod skriver figures och sen inom hakparentes 0 för att komma åt det första elementet i arrayen som figures refererar till och ger det värdet 42, så ersätts det första värdet med just 42. Eftersom ja, figures refererar ju till den här, va? Om jag sen då går in och använder mig av numbers så refererar den ju till en och samma array som figures har varit inne och ändrat i, va? Det är en referens till en array i det här fallet. Det fungerar ju på ett väldigt annorlunda sätt när vi har värdetyper. Let value tilldelas värdet 5. Jag skapar en variabel till som jag kallar bar. Ja, värdet undefined. Och sätter jag då att bar ska vara lika med value så kommer bar att få värdet 42. Förlåt mig, 5 ska det vara, såklart. Så då har vi två stycken variabler här nu då. En med värdet 5 och en annan med värdet 5. Och det var value respektive bar de här variablerna hette, va? Och de har de här värdena. Det är inga referenser, det är värder. Sen om jag då har gett bar samma värde som value har, det vill säga att båda de här har värdet 5 och sen så skriver jag att bar ska få värdet 42. Okej, då hade vi bar här, då får den ju värdet 42. Value är oförändrat. Värdetyp. Som är en stor skillnad jämfört med när vi pratar om en array som är en referenstyp. Där den här tilldelningen här har en helt annan innebörd eller en helt annan effekt. För har vi en referenstyp så
det vi tilldelar här är faktiskt under huven så att säga internt då. Helt enkelt en adress i minnet till där den här arrayen finns. Och det här är viktigt att man förstår skillnaden mellan värdetyp och referenstyp. Värdetyp, det är som ett exempel att visa här nu, och det är number, men det går även med datatypen boolean, alltså true eller false, som de värdena kan hanteras, eller string, som också är en värdetyp i JavaScript. Medan en referenstyp, det är ju de inbyggda till exempel array respektive objekt. Och det här med värdetyper och referenstyper, det får en viss betydelse faktiskt när vi börjar fundera över sådana här saker som funktioner som returnerar något värde då. Och har vi en array som returvärde så är det går jättebra att ha. Det som händer i det här kodexemplet här nu då, att alla överst där så hittar vi let numbers. Sen så kommer det en deklaration av en funktion som heter getRandomNumbers. Smart namngivning, va? Man behöver inte läsa funktionens innehåll för att förstå vad funktionen gör. Sen därefter så ramlar vi vidare ner i koden till efter funktionsdeklarationen. Så kommer vi till numbers tilldelas getRandomNumbers och skickar med värdet 5. Och det som getRandomNumbers returnerar här, det är en referens till en array. Så det går jättebra att returnera en array från en funktion. Precis som getRandomNumbers gör i det här fallet. Och sen så kan jag då ta och presentera de här värdena som jag fått tillbaka från getRandomNumbers som sker på den sista satsen där då, console.log_numbers. Om man tittar lite mer närmare på vad som händer internt inuti getRandomNumbers där så skickar man med ett argument in till den här funktionen. I det här fallet, i det här exemplet, så blir count, parametern count, kommer ju få värdet 5. Så count har värdet 5. Därefter så skapar vi en ny array med hjälp av en array-literal. Let random numbers tilldelas, och så som de här två hakparenteserna, tomma hakparenteserna. Sen ska det slumpa då lika många tal mellan 0 och 9. Som count är, va? Och i det här fallet är det 5 då. Okej, jag vet hur många gånger jag ska göra en sak så, en for loop. Och så länge som i här nu är mindre än 5 då, så kommer vi då att köra en randomNumbers.push. Och push, det är ju en metod som finns i klassen array. Som innebär att man lägger till nya element till en array, va? Då har vi skapat en tom array i det här fallet. Och så lumpas det ett värde här mellan 0 och 9 med hjälp av mathfloor respektive mathrandom. Mathrandom returnerar ju alltid ett tal mellan 0 till 1. Så alltså 0 till 0,99999999. Så multiplicerar jag med 10 och så tar vi bort decimaldelen och så blir det 0 till och med 9. Det är det som händer och sker där. Men när den här for loopen är färdig, det är som alla står alla sist i den här funktionen då, det är det return random numbers i det här fallet. Vi returnerar en referens till en array. Det skapas ingen ny kopia av arrayen eller någonting sånt där, utan det är bara den här enda arrayen som skapas där som vi returnerar en referens till. Och då kommer numbers att referera till exakt samma array sen lite längre ner här, sen så skriver vi ut den, va? I princip kan man säga som så att när beträffande arrayer och som returvärde så behöver vi inte fundera så mycket runt omkring det där. Det fungerar ungefär på samma sätt som om vi har haft en värdetyp, ett number, en string eller någonting sånt här. Men när vi har det som en parameter, då gäller det att tänka till. Så som det här exemplet
är utfört så har vi en variabel som heter scores. Scores sätts lite längre ner i koden här till en array som innehåller värdena 18, 9, 23, 12 och så vidare, va? Därefter så tar och presenteras de här värdena och då skriver den ju ut såklart värdena som jag har tilldelat min array, va? Sen så anropas den här funktionen som är deklarerad lite högre upp här som heter log doubled up. Och då skickar vi med en referens till arrayen. Så scores skickar vi med in hit den här funktionen. Och results, eller vad står det? Jo, results kommer att referera till exakt samma array som scores refererar till. Så loopar man igenom den här arrayen. Runt, runt, runt. Och för varje elements värde som man springer på så ökas dess elements värde med 2. Det är det som står här inuti for-loopens kropp här. Result inom hakparentes i gånger är lika med 2. Det innebär att man dubblerar varje elements värde. Och när man tar och skriver ut här nu då, de här värdena då som innehållet i arrayen då, som results refererar till, så kommer vi få ut dubbelt upp, det vill säga 18 det blir 36, 9 det blir 18 och sen 23 blir 46 och så vidare. Så 36, 18, 46, 24, 42, 34 skrivs ut, va? Sen så lämnar vi funktionen och vi fortsätter exekveringen här med konsol log scores. Och så skriver vi ju såklart ut då samtliga värden som den här innehåller. Och döm av förvåning här nu då, om man inte har koll på det här med referenstyper, så kommer den inte skriva ut då 18, 9, 23, 12, 21 och 17. Utan de kommer skriva ut då de här dubbla värdena. 36, 18, 46, 24, 42, 34. Så vi har alltså förändrat så att säga originalet. Så när vi kör den här koden så är det ju som så att vi har en array som vi har skapat här som scores refererar till. Så scores refererar ju till den här arrayen som innehåller värdena 18, 9, 23 och så vidare, va? Vi skickar med scores referensen till den här arrayen till funktionen log double up. Results kommer alltså att referera till exakt samma array som vi har tilldelat scores. Med andra ord, så när vi finns inuti den här funktionen och använder oss av results, så är det exakt samma array som scores refererar till. Sen när vi gör det vi ska göra i den här funktionen och den är färdig, vi returnerar och så kommer vi tillbaka och ska presentera värdena som scores refererar till, så hämtar den ju värdena, såklart. Och de har blivit dubblerade. Men det är inte alltid man vill ha det på det här viset. Och det är det här som det gäller ju alltså för referenstyper. För värdetyper så har vi inte alls den här diskussionen. Men referenstyper är det så. Så det är frågan om hur löser vi det här problemet? Om det nu är som så att jag vill dubblera varje element i min array. Men jag vill inte påverka originalet. Skapa en ny får vi ett förslag på här. Visst, okej då. Då får vi väl ta och skapa en ny då. Så istället för att jobba med originalet. Så istället för att jobba med originalet då, så får vi arbeta med en modifierad kopia av kopia av den här arrayen. Och för att skapa en kopia av en array så använder vi oss inte tyvärr av något så bra namngiven metodfunktion som heter copy, utan den heter ju självklart slice. Uppfattar att det var ironisk? Det är ju inte helt såklart att man använder sig av slice för att liksom skapa en kopia av någonting, va? Men ja. Oj då, fel håll, sorry. Exakt samma exempel som förra gången, men den här gången så påverkar vi inte på något sätt originalet när vi jobbar med arrayen så att säga i vår funktion som heter log double up. Vi skapar arrayen precis som i tidigare exemplet med scores och så vidare.
Så vi tillade det där, sen så anropar vi log double up och skickar in referensen till vår array. Så scores, precis som results, kommer alltså att referera till den ursprungliga arrayen, va? Ingen skillnad mot förra exemplet. Men innan vi överhuvudtaget börjar jobba med arrayen då och dess värden, så skapar vi en kopia med hjälp av slice. Så internt inuti den här funktionen så jobbar vi hela tiden med en kopia av arrayen. Och då lämnar vi ju originalet opåverkat. Och det här är ju för att man vill undvika då oönskade sidoeffekter. För jag menar, bara för att jag anropar en funktion som dubblerar varje elements värde och sen så presenterar det där i ett terminalfönster, så behöver det kanske inte innebära att jag vill på något sätt förändra originalet. Och det här har vi lösningen på det här problemet då. Nämligen att vi skapar en kopia av den med hjälp av metoden slice. Metoden slice kan vi skicka med lite argument, men är det som så att man inte skickar med någonting, då tar och blir en kopia av hela arrayen. Så då skriver man alltså results som refererar till den här arrayen dot punkt slice. Och då får vi tillbaka en referens till en helt ny array som innehåller exakt samma saker som arrayen som results refererar till. Så vill vi inte förändra originalet, originaldatat på något sätt när vi jobbar med referenstyper som en array till exempel, då måste vi hela tiden kopiera det. Så det gäller att hålla koll på det här med värdetyper och referenstyper. Och sen så finns det ju en mängd saker till som man kan jobba med beträffande en array. Men det tar vi efter pausen. Så tar vi en paus här på 10 minuter. Så vi kör igång igen vid 20 över ungefär. Vi höll ju på att prata lite om arrayer här. Och framförallt skillnader mellan värdetyp och referenstyp. Och det där kommer vi ju att återvända till i olika sammanhang såklart. Men vi ska ta och fortsätta titta på lite av den olika funktionaliteten egentligen som en array erbjuder. Och då är det värt att nämna någonting runt omkring just hur man sorterar en array. För oftast är det sådär när man har en massa värden i en array så vill man på något sätt sortera dem. Och det är lite speciellt, så därför är det värt att uppmärksamma det. Så här har vi ju en array med värdena 2, 42, 10, 1, 8, 24 och 4. Och kör vi den här koden, det vill säga vi sorterar arrayen. Och sen så presenterar vi värdena som arrayen har, så får vi ut den sorterade ordningen 1, 10, 2, 24, 4, 42, 8. Knappast den förväntade sorteringsordningen, va? Och det här har att göra med att JavaScript beter sig lite märkligt annorlunda. Kanske när det sorterar värdena. För här har vi stoppat in värden som är av typen number och de sorteras inte på något sätt i någon stigande ordning om vi tittar på det rent numeriskt, va? För det borde ju bli 1, 2, 4, 8, 10, 24 och 42. Men så blir det inte. Eftersom JavaScript innan den sorterar den här arrayen, när vi bara anropar sort rakt upp och ner på det viset så som det görs där på rad 9, så sorteras den här efter lexografisk ordning som det brukar kallas. Det innebär helt enkelt att innan JavaScript överhuvudtaget sorterar den här, så gör den om varje element till en sträng. Och sen sorterar den det. Vad sorterar man då? Det är i form av strängar de här stället. Då kommer ju 10 före 2, va? För 1 kommer ju före 2. Och så vidare. Så det är det handlar om. Så vi kan inte bara rakt upp och ner anropa den här metoden sort och förvänta oss att få ett önskvärt resultat. Om det nu inte är som så att en array innehåller strängar då, som vi vill sortera såklart. Men innehåller en tal som den gör här, alltså värden av typ en number.
då duger inte det här. Då måste vi göra det på något annat sätt. Och det är lösningen på problemet. Det är att vi jobbar med en sorteringsfunktion. Så till, som ett argument till funktionen sort, så kan vi skicka med en annan funktion som talar om hur varje enskilt element ska jämföras med ett annat. Så här kan jag ta och skriva en funktion. Antingen så skapar jag funktionen utanför och skriver dit bara funktionens namn här. Eller så kan jag skapa en anonym funktion inuti mitt anrop till sort här, precis som jag har gjort. Jag skriver dit två stycken parametrar, A och B. Har jag skrivit här, jag har kunnat kalla dem X och Y eller precis vad som helst här. Jag bara väljer A och B. Och det som den här funktionen ska göra då, det är att den ska returnera antingen ett värde mindre än 0, värdet 0 eller ett värde som är större än 0. Och beroende på nu då vilket, om det är mindre än 0, 0 eller 0, så talar det om A ska så B sorteras före eller efter B. Det kan man gå in och läsa på den här funktionen hur det verkligen fungerar. Och för att få tag i det där värdet då så kan jag skriva A minus B. För det blir ju antingen 0, ett negativt värde, eller ett värde som är större än 0, va? Och det talar om här exakt hur de olika elementen i arrayen ska sorteras inbördes. Så nu när vi kör den här koden så blir det inte sorterat längre utefter den lexografiska ordningen utan efter den ordningen som min funktion har talat om här. Så därför så blir det rätt här nu då. Det blir 1, 2, 4, 8, 10, 24 och 42. Men jag kan inte bara använda mig av sort rakt av. Då blir det alltså lexografiskt. Alltså efter bokstavsordning eller hur vi ska uttrycka det. Nu blir de här i stigande ordning. Ascending som det heter på engelska. Vill jag ha det i fallande ordning. Då kan jag bara byta plats på A och B och ta B minus A istället för A minus B. Och när jag kör koden här nu så kommer 42 att hamna först i arrayen. Så då får vi det i fallande ordning. Så vi har stor frihet här med hjälp av den här funktionen att tala om hur de olika elementen i arrayen ska jämföras. Om vi ska sorteras i stigande eller fallande ordning. Och det här kan man ju ta och skriva på många olika sätt. Det finns någonting som heter error functions. Nu ska vi se om jag kan det där i huvudet. Där har vi själva pilen. Det där är exakt samma sak som stod där tidigare, bara att det är lite kortare uttryckt. Vi får fortfarande ut rätt det resultatet som vi hade tidigare. Så springer ni på exempel som ser ut så här, ge inte bara upp. Utan det är bara ett annat sätt än att skriva det som jag precis nyligen hade här. Som ger exakt samma resultat. Det är bara ett kortare sätt att skriva saker och ting på. Ibland får man känslan av att det här med programmering, det ska vara liksom förbehållet en liten klick människor som bara kan det här liten specialgrejerna, va? Det ska vara ungefär som ett skrå. Vi ska inte dela med oss. Varför ska vi göra det lätt? Vi kallar det slice istället för copy. Vi kallar det CD istället för change directory bara för att det ska vara svårt att lära sig det här, va? Men ungefär så känns det faktiskt ibland. Men när man väl kan programmera,
Då tycker man att det är skönt att slippa skriva de här prylarna, utan det blir enklare att skriva faktiskt ju mindre jag behöver göra. Men det blir inte lättare att lära sig. I synnerhet inte som där man kan skriva det här på så många olika sätt. Det finns inte bara ett sätt att skriva det på. Utan vi har alla programmerare, har vi alla våra olika kodstilar. Så när ni läser kod som någon annan har skrivit, så kanske de tycker att det här är det enda sättet som vi skriver de här funktionerna på, medan någon annan tycker att vi ska använda oss av det här senaste sättet att uttrycka oss på, för det är mycket kortare, koncisare, det går fortare att läsa, och vad det nu finns för några motiv. Ni bör ju behärska alla de olika sätten, alltså åtminstone de som är mest vanligt förekommande. Va? Vilket sätt ska ni jobba med då? Ska ni skriva funktioner på det här viset, eller ska ni skriva de här lambda-uttrycken, de här arrow functions, eller vad ska ni skriva? Ja, ni bestämmer helt och hållet själva. Men ni ska kunna förklara koden som ni har skrivit i samband med examinationen i alla fall. Va? Det är det handlar om. Det var lite om sort, och så finns det ju några andra metoder som for each. Jag nämnde ju här i början att när man jobbar med for loopar är det vanligt att man vill använda sig av en for loop för att loopa igenom. Okej, vi kan ta och jobba med en for each här precis på samma sätt som med sort och så vidare. Då kan vi ta skriva koden så precis på samma sätt som i sort där. Det vill säga jag kan använda mig av en funktion som jag skickar med som ett argument in till for each, och sen så gör den det den ska göra där för varje element som finns i arrayen, for each. Återigen, väljer ni att använda for loop eller om ni använder och skriver for each på det här viset då? Jag har inga synpunkter på det, bara ni förstår vad det är för något ni håller på med. Ett vanligt är att man vill på något sätt reducera informationen som finns i en array. Man vill kanske summera alla värdena som finns där. Då kan man då till exempel använda sig av en metod som heter reduce. Och likadant där. Här kan jag då ta och specificera en funktion. Och sen så i det här fallet så summerar de alla element som finns i arrayen och returnerar summan. Man skulle kunna multiplicera dem eller vad man nu vill göra med de här värdena. Men hur som helst så från alla värden som finns i array så får vi tillbaka ett enda värde. En annan vanlig sak det är att man vill loopa igenom en array och sen så vill man plocka ut de elementen som uppfyller något specifikt villkor. Vad det nu kan vara för något. Man vill filtrera antalet element som finns i en array. Okej, det finns en metod som heter filter. Och i det här fallet så i en array som innehåller talen 2, 1 och 8 så är jag intresserad av alla tal som är jämna. Och det som jag får tillbaka ifrån den här filterfunktionen här nu då, det är en array som innehåller värdena 2 och 8. Ettan är ju ett udda tal så den följer inte med. Sen kanske jag vill göra om och behandla de här olika värdena som finns i min array på något sätt. Och då kan jag använda mig av en metod som heter map. Så det här är några av de här funktionerna som är rätt så vanliga med att man jobbar med just när man håller på med arrayer. Men som jag visade tidigare där på MDN, där hjälpen beträffande array, så finns det ju ett antal till som kan komma till användning, va? Lämnar vi arrayerna nu då, så finns det ju ett gäng övningsuppgifter runt omkring det där hur man som kan vara lämpliga att göra om ni inte redan har gjort dem. Utan nu ramlar vi in på nästa del. Va? För arrayer använder vi ju när vi vill på något sätt kunna samla värden som är av samma typ. Va? Men om jag nu har värden som inte är av samma typ, då var det inte lämpligt att använda sig av en array, utan då var det bättre att använda sig av ett objekt. Så vad är ett objekt då? Kan vi bara nämna då inledningsvis att
allt i JavaScript är objekt. Men vi ska titta på det här egentligen som ett sätt att samla ihop data som på något sätt hänger ihop. Precis som en array så är ett objekt en referenstyp. Och det man samlar på sig här nu då, det är ett index ihop med ett värde, precis som det var en array med 0 som kopplades till ett värde, indexet 1 som kopplades till ett annat värde, indexet 2 som kopplades till ett tredje värde. Utan här har man istället namn-värdepar. Och det betyder helt enkelt istället för att man jobbar med index så jobbar vi med ett namn som är kopplat till ett värde. Så om vi tittar på exempelkoden som finns här så skapas det ett personobjekt. Och nu jobbar vi inte med hakparenteser, för hakparenteser skapar alltid en array. Nu jobbar vi med klammerparenteser istället. Och inom klammerparentesen så kan jag då ta och skriva namn-värdepar. I det här fallet så står det first name och sen ett kolon och sen så själva värdet, i det här fallet Ellen. Och sen ett komma och sen så står det då last name och ett kolon och sen så har vi då strängen nu då som är just värdet som är kopplat till last name. Och sen så följer age och eye color dessutom. Va? Men här jobbar vi inte med index utan vi jobbar med namn, värdepar eller key och values. Nycklar eller nyckelord som vi knyter till ett värde. Ja. Kan ett objekt innehålla en array? Ja, så kan det vara. Objekt kan innehålla objekt som innehåller i sin tur objekt som innehåller objekt som innehåller en array som innehåller referenser till objekt. Men okej, vi börjar inte där. Vi gör det enkelt för oss här och håller oss till de här enklare värdet eller datatyperna som string och number i det här fallet. Men det är ingenting som hindrar att ett värde skulle kunna vara en array i ett objekt. Så person i det här fallet refererar till det här objektet som vi skapar som innehåller 4 stycken data då. Ellen, nu, 6 och yellow. Så vi skapar ett objekt som innehåller då Ellen, nu och sen så var det väl yellow och sen så värdet 6. Och sen så har vi då att till det här så ska vi referera person, va? Allra sista satsen i exemplet så står det där another ref tilldelas person. Eftersom det här är en referenstyp så beter det här på sig precis på samma sätt som en array som ju är ett objekt. Följaktligen är en array en referenstyp också. Och det måste ju referera till exakt samma objekt som person gör, va? Vi kapar det där objektet lite grann. Den där tilldelningen som vi har här. Vad är det för något som vi tilldelar egentligen another ref? Ja. Det är ju det som person refererar till och där har vi referensen. Så det värdet som en ref får, ja, det är just det som den här pilen från person till det här objektet symboliserar. Det är inte objektet i sig utan det är referensen till objektet som man tilldelar en ref. Så därför så kommer ju en ref ha exakt samma värde som person har. Det vill säga den refererar till exakt samma objekt. Så allting beträffande det här med referenser som vi diskuterar anslutning för en array, det är samma resonemang som gäller när vi pratar objekt också, eftersom objekt
är en referenstyp. Det har kommit om frågor här. Kan, jag tror det var i samband med den här bilden, jag hoppas det. Kan ett värde, till exempel ln, ersättas av en funktion eller något annat uttryck här? Det var väl ungefär den frågan som jag besvarar här. Om man kan sätta liksom att den kan referera till en array eller inte. Ja, okej, okay, man kan sätta att en egenskap eller ett namn kan referera till precis vad som helst här. Så det kan vara en funktion, det kan vara något annat uttryck eller vad som helst i princip, va? Men det kommer vi till i nästa steg i kursen, sådana grejer. Det var en fråga som jag hade missat tidigare. Och det handlar om reduce här. Kan man använda den till någonting annat än att bara summera talen? Ja, alltså, det får man ju själv bestämma när man skriver koden. På vilket sätt vill jag reducera den här? Alltså vill jag sammanställa helt enkelt datat som finns i min array. I det här fallet så har jag valt att summera ihop de olika elementen. Och man kan göra precis vad man vill med de här. Det behöver inte just vara att man summerar dem. Okej, okay, var det ett objekt då? Sen får vi ramla in på då. Och när vi har klarat ut det här liksom lite vad ett objekt är. Hur skapar man då ett objekt? Ja. När vi skapar en array så använder vi en array-literal, va? Det var två hakparenteser. Här gör vi det också. Men nu heter det inte en array-literal utan det heter en objektliteral istället, som där är två stycken klammerparenteser som skapar ett tomt objekt. Jag kan i samband med att jag skapar objektet också ge det lite innehåll, som i det här fallet make, color och year. Som jag har gett dem lite olika värden här. Volvo Blue och 2010. Och precis som det var i samma förhållande som är beträffande när vi skapar array, så kan man ju göra på ett sätt som inte är rekommenderat. Nämligen att använda nyckelordet new. Men det ska ni inte jobba med, utan använd objektliteral när ni skapar objekt. Vi kan jobba på två olika sätt när vi ska komma åt ett objekts olika värden då. Man brukar kalla de här egenskaper då. Och det enklaste sättet att jobba och det som är mest intuitivt att använda det är sättet som man kallar då punktnotation. Det vill säga, skapar jag här ett car-objekt så vill jag ha ut vilket år som den här bilen är tillverkad, så kan jag skriva då car som är referensen till objektet, punkt och sen namnet då på den egenskapen som jag vill ha ut, i det här fallet year. Så car.year ger mig värdet som är knutet till den här egenskapen, det vill säga 2010. Det är det enklaste sättet att göra det här på. Och det är sättet som är det bästa, för det blir tydlig kod, va? Men man kan också jobba på ett annat sätt, och det är att använda sig av hakparenteser. Och det är rätt så vanligt i de sammanhangen där man har en variabel som innehåller då egenskapens olika namn, att man använder sig av hakparenteser. Som i det här fallet, lite längre ner här, så skapar jag en variabel som heter då property, som jag tilldelar då värdet model. Sen med hjälp av hakparenteserna här i konsollogg så står det car och så inom hakparenteser property. Med andra ord model, va? Och då får jag ut vilken värde som egenskapen model har. I det här fallet så är det då V70. När jag väl har skapat ett objekt här med tre egenskaper i det här fallet då, make, color och year, så kan jag
bygga vidare på mitt objekt och lägga till nya egenskaper. Då använder jag mig av punktnotationen också, precis som jag gör här med car.model är lika med ja, V70 i det här fallet. Eller tilldelas V70. Då har vi lagt till ytterligare egenskaper till mitt objekt. Så det gäller ju att man skriver rätt och stavar rätt, va? För annars så sitter du kanske där med ett objekt som innehåller bra många fler egenskaper som du än vad du har tänkt dig. Bara för att du har råkat skriva model till exempel med 2L eller någonting sånt här när du ska ge den ett värde. Eller förändra ett värde. Så det, man får ju vara lite aktsam och fundera, va? När man tar och jobbar med just punktnotationen. Och andra notationer också när vi ska lägga till nya egenskaper till objekt. Men hakparenteser med en sträng i eller punktnotation, det är de två sätten som vi har för att komma åt värden i ett objekt, egenskapernas värden. Lite märklig forloop. Det finns ett antal olika forloopar, men är det som så att vi vill gå igenom, loopa igenom samtliga egenskaper som finns knutna till ett objekt, då kan man använda sig av for in. Då kommer ut precis allt som har med det där att göra. Jag kommer inte ihåg hur det är gjort i standarden. Jag tror inte man brukar säga att man inte bör använda for in. Men det finns ju tillfällen då man ska göra det. Ett mycket bättre sätt att komma åt datat som finns i ett objekt är faktiskt att använda någonting som heter keys då, object.keys. Alltså nycklarna, det är alltså namnen då som är kopplade till något värde. Då vill man ha ut då samtliga nycklar. Och det kan ju vara då, om jag nu skriver då, let keys tilldelas object.keys och sen så skickar jag med en referens till det här objektet och car i det här fallet. Och då får jag tillbaka alla de nycklarna som finns då kopplade till det här objektet. Make, color och year, det blir i form av en array. Och den där kan jag ju sen då jobba med, till exempel med hjälp av en for each loop. För att få ut de olika värdena som finns. Lämnar vi det här med objekt, vi kommer att återkomma till det, kommer att upprepa det här på olika sätt. Ni kommer att tvingas komma i kontakt med det i samband med övningsuppgifter och i samband med examinationsuppgifter. Så ni kommer nog att lära er det här, vare sig ni vill det eller inte, höll jag på att säga. Men ingen av oss är ofelbar, va? Det kan ju faktiskt inträffa fel när vi kör vår programkod. Om man nu tittar på hur man har gjort det historiskt då inom JavaScript, så har man kanske låtit funktionerna när någonting har gått tokigt har returnerat ett undefined, ett värde, eller null. Eller om det är nu som sagt man returnerar ett felobjekt av något slag. Men så ska vi inte jobba. Utan istället ska man arbeta med någonting som heter då undantag. Och när ett fel inträffar, då ska vi ta och kasta ett undantag. På engelska pratar man om att man ska throw an exception. Så undantag på engelska, exception. Och i samband med att den här satsen throw exekveras, då upphör all exekvering av den funktionen som man befinner sig i. Och funktionen avbryts, och det kan till och med vara som så att hela applikationen avbryts om man inte tar hand om det här felet på något sätt, va? Har vi ett exempel, en funktion som heter foo, som förväntar sig att man skickar in en array hit. För man ska ta och jobba med den här arrayen på något sätt. Och är det som så att man inte skickar in en array till den här funktionen, så ska ett undantag kastas. Vi ska ha lite felhantering här. För vi vill inte att vår applikation ska krascha. Som i det här exemplet då, så ser vi längst ner här att foo, så anropar jag den och skickar in en sträng då, och jag är inte en array. Nej, då tusan det. Det är en array, eller vad säger, det är en sträng, va?
Men min funktion då, den ska bara fungera om jag skickar in en array. Skickar man in någonting annat så, då ska ett undantag kastas. Därför är jag tvungen att undersöka det värdet som R har här. Det behöver ju inte vara en array, det kan ju vara någonting helt annat som en sträng till exempel. Och för att undersöka om R verkligen är en array så kan jag använda mig av en metod som heter isArray. Den här metoden returnerar true om R i det här fallet är en array, annars så returnerar den false. Så hur, vad är det för något som händer i det här fallet då kan man fundera på. Jo, vi tar och anropar funktionen foo, skickar med värdet jag är inte en array. R kommer få värdet jag är inte en array. Array is array, jag är inte en array, kommer att returnera false. Sen så ser ni att det står ett litet utropstecken framför array där. Det betyder ju not, va? Not false blir true. Så med andra ord, det här är inte en array. Så om det inte är en array, kasta ett nytt undantag av typen type error. Och i med här så kan jag skicka med, förlåt, med här kan jag skicka med en liten textbeskrivning också dessutom som där det står R doesn't refer to an array. Så är det som så att jag anropar den här funktionen utan att skicka med en array så, jaha, exekveringen av funktionen kan inte fortsätta. Jag har ingen aning om vad jag ska ta och göra. Kasta ett undantag. Det är det som är innebörden av den koden. Så där, då ska vi se på resultatet när vi exekverar den här koden då, när vi kör den i WebStorm här, i vårt utvecklingsverktyg. Så kör vi koden och det blir röd text, det betyder att det är något som har gått åt pipan. Och det som står här nu då, det är ju det felmeddelandet som jag har skrivit där, va? Typer, colon då, R doesn't refer to an array. Det har inträffat något fel. Och det här är ju inget snyggt sätt som programmet avslutas på. Va? Utan det skulle vara bättre om vi kunde avsluta det på ett elegantare sätt. Men ändå på något vis tala om att det har blivit ett fel. Så när man kastar någonting så vill man ju kanske fånga det, va? Okej, vad heter fånga på engelska? Catch, yeah. Så vi måste lära oss att hantera ett undantag. Vi ska ta och fånga det här då. Och vi kan då ta och fånga det med hjälp av en try-catch-sats. Där man, som består av två block. Ett block för try och ett block för catch. Och i try-blocket skriver man den kod som kan kasta ett undantag eventuellt. Medan man har catch-blocket, där skriver man den kod som ska exekveras om ett fel har inträffat. Att någon har kastat ett undantag. Så vi ska inte gräva oss ner i det här komplicerade exemplet, utan vi tar väl det här som vi hade. Nu vill jag göra om det här så att det fungerar. Så att vi slipper få det här tråkiga felmeddelandet. Presenterat på det viset. Så först och främst måste jag använda mig av en try-block. Och i try-blocket så skriver jag den koden som kan kasta ett undantag. Sen så ska jag kunna fånga ett eventuellt undantag som inträffar. Och
här ska jag kunna ta och presentera ett felmeddelande. Och då fångar jag undantaget och vill presentera något felmeddelande. Nu blev det ett fel, får det väl stå där då. Nu kör vi det här på nytt igen. Och det enda som kommer ut nu är inte en massa raddar med massa obegriplig text, va? Utan det enda som vi får ut nu, tack vare att jag använder just console error, det är att det kommer ut i röd text. Nu blev det ett fel. Jag har hanterat det här undantaget, jag har fångat det. Och sen så har jag valt då att i det här fallet att presentera just strängen. Nu blev det ett fel. Men okej då, men om jag nu vill veta vad det är som har blivit fel då? Jag vill kanske fånga det här undantaget och dessutom presentera felmeddelandet som är knutet till undantaget som har blivit kastat. Och då kan jag använda mig av den här variabeln e här som jag har skrivit. Och sen så finns det ju en egenskap som heter message som är knutet till det. Och e här refererar till objektet type error. Och type error har en egenskap, ett namn-värdepar som är message som är kopplat till r doesn't refer to an array. Så följaktligen när jag använder punktnotationen här nu då, så kan jag skriva e.message och då får jag tag i det här värdet som är knuten till egenskapen som heter message. Så när jag kör det här nu då så borde det bli röd text komma ut exakt det här felmeddelandet som jag la ut i samband med att jag skapade det här type error-objektet. Ja. Vad händer om type error-objektet är tomt? Är frågan. Vad händer då? Då hände inte så mycket. Jag svarade inte på det med en gång för jag visste inte. Jag var tvungen att provköra det här. Men det kommer ju inte ut någonting för egenskapen message är ju en tomsträng. Så den skriver ut här är en tomsträng helt enkelt. Så vill man få ut någonting verkligen här nu då så någon felsträng angående det här. Så måste man skriva någonting. Men fortfarande är det som så att det är ju faktiskt ett type error som kastas här. Så jag kan väl skriva ut hela objektet kanske och få ut lite information. Och det var ju den fullständiga informationen så som du tidigare. Va? Så det, informationen finns där i alla fall. Men inte vid null som presenterar. Frågan gäller här nu då, liksom, ja, type error, det är ju tomt. Alltså, varför innehåller det data då? Så tolkar jag din fråga. Det är inte tomt. Det enda som jag inte har gjort här, det är att jag inte har angett en sträng här som tilldelas egenskapen message. Allt annat finns det. Vilket fel det är, var någonstans det har inträffat och allt sånt här. Men själva meddelandet så att säga i klartext vad felet innebär egentligen, det finns inte. Det är därför som det inte skrivs ut någonting när jag använder mig av enbart av egenskapen message. Ja. Hade du inte gjort något annat sak i en användarkonsult.log sen skrivit ut att det här är fel? Frågan gäller här nu då. Okej, det här verkar ju jäkligt knöligt. Det sa du inte, men det antyder du. Ja. Konsol. Punkt error. Meddelande här. Varför inte göra så här istället och varför hålla på med den här tråkiga historien med kasta undantag och sådana här grejer. Vi kan ju ta skriva console log error så blir ju allting frid och fröjd. I den här kursen. Jag menar, nästa kurs. Så heter det klientbaserad webbprogrammering. Då är ni och härjar i en webbrowser.
Och det är ju rätt så taskigt om användare av er fantastiska JavaScript-applikation som snurrar runt i en webbläsare att man är tvungen att ha konsolfönstret öppet för att få felmeddelanden. För den hamnar nämligen i konsolfönstret som finns i webbläsaren. Det är mycket snajsare för att man får någon stor röd blaffa rakt i ansiktet där med felmeddelandet, va? Men då kan jag inte skriva console.error längre, utan då måste man väl kanske ta och skapa en div-tag och stoppa in lite andra HTML-element och lite texter och sådana här grejer. Sen så ska den där in någonstans i domträdet och så ska det presenteras, va? Vi vill inte ha någon stark knytning till ett terminalfönster. Vi vill inte ha någon stark knytning till egentligen de presentationskod huvudtaget. Va? Så därför så kastar man bara ett undantag. Och sen någon annanstans så fångar vi det här undantaget. Och beroende på vad det är för någon typ av fel som inträffar eller vilken klient det är som vi har, så presenterar det sig på ett korrekt sätt. Ponera att vi skriver en Node.js-applikation som snurrar på en server. Gör du console log error? Där. Ja, då kommer felmeddelandet upp på serverns terminal. Knappast intressant för användare som sitter på andra sidan jorden, va? Det är lite tungt att ta sig till servern och få reda på felmeddelandet. Men genom att kasta ett undantag här istället så kan vi fånga det på ett centralt ställe och presentera felmeddelandet på ett korrekt sätt. Det finns ju ett nördigt sånt där ord för det här, separation of concerns. Vi ska separera de olika sakerna åt för att det ska bli enklare i sammanhanget att flytta kod mellan olika plattformar, vad det nu kan vara för någonting. Det var kort om undantag, och det viktigaste, om vi nu ska titta på det rent krasst, för när vi ska göra den här examinationsuppgiften, så är det att lära sig att kasta undantag. Kommer att återkomma till det här med att hantera undantag och fånga dem. Varför det kan vara bra att göra det. Men kasta undantag ska vi förhoppningsvis behärska. Kan man inte bara använda throw new typer istället för att göra det genom try catch? Och vad är skillnaden egentligen? Okej. Kan man inte bara använda throw new type error istället för att göra det genom try catch? Vad är det för skillnad egentligen? Frågan är, jag ska tolka den här, jag förstår inte frågan riktigt, så jag ska försöka tolka den egentligen. Varför har jag det här om jag nu har det här egentligen? Ja, det är två helt olika saker. Det som är markerat här nu, det är den som skapar undantaget och kastar iväg det. Och sen så måste man också skriva kod då som ska fånga det här undantaget och hantera det på något sätt. Och det är det här som jag kommer återkomma till längre fram i kursen egentligen. Men jag vill nämna då, i alla fall i samband med throw, så finns något som heter try catch. För är det som så att jag anropar den här funktionen här nu då, foo, så som det står här på rad 14, utan att ha foo inneslutet i en try catch-block, så kan jag aldrig fånga det här undantaget. Utan när jag kör den här koden så kraschar applikationen bara rakt ut, helt enkelt. Utan någon chans för mig att hantera det här på något sätt och kanske göra en liten snyggare avslutning av applikationen. Eller om det nu är som så att jag försöker ansluta till en webbservice någonstans och misslyckas det anslutas till den här webbservicen som ska leverera väder till mig eller geografiska platser eller de senaste tweetsen eller vad det nu kan vara för någonting. Då kanske jag ska prova med någon annan webbservice istället då, som inte kanske är lika bra, men den kan leverera i alla fall data som jag kan presentera. Då har jag ju den möjligheten att välja de här sakerna. Om jag nu hanterar felet som kanske kastas då.
Men hanterar jag inte felet, fångar jag inte undantaget här, okej, då kraschar i det här fallet den här lilla testapplikationen, va? Och vill jag ha någon chans här nu då att hantera felet, då måste jag innesluta det här i en try-catch-slats. Och det är koden som står i try-blocket här nu då, det är den som exekveras normalt då. Går allting enligt som det ska göra, allting fungerar som det ska, så ja, då exekverar den allting som finns i mitt try-block. Sätter jag en brytpunkt där. Och sen så ska vi ta och debugga den här. Avbryts ju, eller hejdas ju exekveringen av applikationen. Och vi ska göra som så att vi tar och hoppar in i den här funktionen. Och nu har ju R här, det är ju en array, den innehåller ju ingen data, men det är en array i vilket fall som helst. Så vi lämnar den här funktionen, det gick ju hur bra som helst, och då hoppar vi hit igen. R är inte en array längre nu, utan nu är det ju minsann en sträng. Så det som kommer att hända här är ju det att det kastas ett type error, va? Kastas ett undantag. Och ja, exekveringen av funktionen avbryts omedelbart och vi hoppar in i catch-blocket där vi kan hantera det här felet på något lämpligt sätt. Så vi lämnar inte bara funktionen, utan vi hamnar så i catch-blocket, så kommer ju inte vidare att exekvera den här satsen som finns i try-blocket, utan nu inträffades ju felet i samband med att vi gjorde det här anropet. Vi kastade undantaget och vi hamnade nere i catch-blocket. Men det här kommer vi prata mer om längre fram i kursen. Ska bara göra er uppmärksamma på en sak beträffande examinationsuppgiften. Ni ska ju hantera informationen av de här som finns på GitHub på lite annorlunda sätt än när ni har gjort i era övningsuppgifter. Så under examinationsuppgifter i kursboken här nu då, så finns det ju information beträffande hur man ska hantera det på det praktiska sättet då. Hur ni kommer igång med uppgiften, hur ni går till den här katalogen där ni samlar ordentligtvis ett DV021, hur ni klonar era examinationsuppgift, hur ni byter katalogen och hämtar filer och allt möjligt sånt här, vad det nu är för någonting, va? Och det dagliga arbetet med uppgiften då, det är att ni ser till så att ni gör massa commits. Så ni ska inte sitta bara och jobba och jobba och jobba, skriva 200 rader kod och sen göra en commit till GitHub. Hur många gånger kommer man ladda upp? Många. Ett, två, flera, många. Alltså det ska vara ett antal så att vi kan följa progressionen, så att vi kan se hur ni har arbetat. Men alltså just i den här uppgiften så är det väl kanske man kan identifiera 4-5 olika deluppgifter egentligen, va? Jag menar, varje deluppgift är väl bra att göra en commit på. Det kan vara smart att göra en commit egentligen. Kanske, nu ska vi inte använda egentligen på det här viset, men det kan vara smart att göra efter varje arbetsdag också, va? Så att man har en backup om ens dator skulle krascha. För datorer och datorers hårddiskar brukar alltid gå sönder examinationsveckorna av någon outgrundlig anledning. Jag vet inte riktigt varför. Det är någon farsot som sprider sig över landet, eller jorden får vi säga. Alltid när det är dags för examinationsveckor, då brukar hårdvaran gå sönder. Ja, strax efter deadline är passerats gärna. Så se till så att ni gör, spara förändringarna, att ni pushar upp det på GitHub också. För jag menar, är det som så att er dator kraschar, det kan ju hända på riktigt alltså, så har ni ju i alla fall tillgång till allt ditt arbete, va? Så här hittar ni också information om beträffande muntliga examinationen. Vad som gäller för campus och
för distans. Så det ska inte vara några större konstigheter, hoppas jag. Man ska ju se till att anmäla sig också. Vi har ju lagt ut ett gäng tider här. Nu är det ju så att nu har jag lagt ut ett antal tider här. Jag kommer inte ihåg hur många det är, om det är 85 eller någonting sånt där. Och ni är 120 aktiva på kursen. Det skiljer 40 tider sådär. Men det är erfarenhetsmässigt. Det är 40 av er som inte kommer registrera på en tid. Som har registrerat det på kursen. Så har det varit förra åren, så varför ska det inte vara så i år? Men det jag vill säga om det här, det är ju att se till att ni bokar upp er på en tid, va? Men är det som så att ni inte klarar av, jag menar, optimalt ska vi säga så här, ni gör färdigt examinationsuppgiften, därefter anmäler ni er och registrerar på en tid, men så funkar ju inte ni studenter, va? Utan nu kommer ni, just ni som inte har registrerat, ni kommer bara hugga en tid här. Och sen så glömmer ni bort att ni har tagit en tid, och sen så är ni inte klara, och sen så står ju vi där och väntar på att någon person X ska dyka upp, va? Men person X dyker inte upp, och då blir vi pissed off. Så nästa gång det är examination, då kommer vi ihåg det där, och då är vi extra jävliga. Så det jag vill säga med det här, det är att är det som så att ni har registrerat er för en tid och ni inser att shit också, jag hinner inte färdigt det här. Det här var ju bra mycket bökigare än vad jag hade förväntat mig. Liksom, jag orkar inte sitta uppe två dygn alltså, för att fixa färdigt det här. Så kom ihåg att avregistrera er då, va? Är det som så att det blir fullt här, då kommer jag lägga ut en ny tid. Och när den har försvunnit så lägger jag dit en ny tid också. En ny tid och en ny tid. Vad händer då om ni inte är klara till på måndag? Jag kommer inte riktigt ihåg när deadlinen var satt. Var det 8 på morgonen eller någonting sånt? 7:30. Om ni inte är klara tills dess då? Vad händer då? Är det kört då? Nej, det är det inte. För om 10 dagar så är det en ny examinationstillfälle på den första examinationsuppgiften. Så då har ni en chans där om ytterligare 10 dagar då. Någonting i den där stilen. Och då kommer ut ett gäng nya tider tills dess. Men jag lägger inte ut de nya tiderna förrän måndag, tisdag nästa vecka är passerat. För det är första året som jag kan veta hur många tider som jag behöver lägga ut egentligen, va? Några frågor? Det här var ju lite en major drawback. 12 minuter över. Jag hade hoppats på att jag skulle dra över mindre än 7 minuter idag, men jag får komma igen nästa vecka, eller om det blir nästa vecka igen kanske det är som nästa föreläsning. Tack för idag.